Hi Bort, der Sinan som kontaktade dig på den måten. Jag har fått din mail, men jag har kanske inte anledning till att skriva dig mail. Därför har jag valt att sända dig detta video upptaget. Och jag hoppas att du och din familj har det gott. Jag vill önska dig och din är det bästa för det nya året. Det är trist att Torbjörn är icke längre med oss. Och vänligst sänd mina bästa hälsningar och önskar till din syster, till din kona, sambo och din dotter och den väninna som var i Balchova för länge sedan. Den vännerna som är i närheten av var där jag bor. Akkurat jag huskar inte namnet, men hon var i Turkiet samman med sin dotter en gång i tiden. Och jag hoppas att 2019 ska bringa dig och dina det bästa. Jag sänder detta videoupptaget från hemmet till min mor i Edremitbyen. Edremitbyen som ligger cirka 200 kilometer norr för Izmir. Och jag har hållit till på denna platsen i de sista 2 åren efter att min far döde. Men här är det på en måte väldigt hyggeligt. Det har sina fördelar och olämpor. Men jag har varit här i cirka 2 år. Och byn Edremit, var jag nu befinner mig, ligger nära havet. Och jag hade avgång till havet på sommaren. Och så vi ligger cirka 120 kilometer söder för Troja. Den antika byn Troja. Och jag vill bara sända dig mina bästa hälsningar och önskar för det nya året. Tusen tack. Och när du har fått detta videoupptaget på melding eller vid mail, då vill jag be dig om att sända mig en tillbakemelding. Ha en god dag.